Hej, jag heter Nasrin Olsson och jag är en lektor här på Ekskolan I Borås, institutionen biblioteks- och informationsvetenskap. Jag kommer att ha en kort föreläsning på konferensen Mötesplats sociala medier 8 maj och jag kommer att prata om sociala medier och medborgerliga rättigheter. Just nu har jag en tjänst som postdoc-forskare och I min forskning är jag intresserad av teknikens samhälleliga roll med fokus på sociala medier. Vad som är spännande och viktigt med sociala medier är det sättet som de gör det möjligt för oss att kommunicera med varandra. Tidigare teknologier har gjort det möjligt för oss att kommunicera med varandra från avstånd, en till en, I form av brev eller telefon, eller en till många, I massmedia I form av radio, tidningar, tv och så vidare. Skillnaden är att med hjälp av nya medier vi kan komma tillsammans idag I stora grupper, kanske med de som vi har inte ens känt sedan tidigare, bygga nätverk och kommunicera I form av många till många. Traditionellt när vi har ändrat vårt sätt att kommunicera med varandra, det har påverkat vårt samhälle och samhälleliga strukturer på många olika sätt. Exemplen är många. När vi fick möjlighet att skriva, när vi fick papper, när vi fick radio och tv. Nu är vi I en ny fas. Nya medierna ger oss möjlighet att gå mot ett mer öppet och demokratiskt samhälle där varje individ har möjlighet att påverka och vara medverkande I stora beslut. Å andra sidan, faran är att vi använder sociala medier att bevaka varandra och gå mot en mer kontrollerad och överbevakad samhälle. Utvecklingen går mycket fort. Påverkan är stor. Vi måste ställa oss frågan om var vi är på väg. Vilka är de faktorerna som påverkar vår utveckling på det ena eller andra hållet? Det är sådana frågor som jag intresserar mig för I min forskning. Och det är sådana frågor som jag kommer att ta upp I konferensen.